Det finns bra böcker, det finns en bok för alla. Det finns alltid någonting man kan läsa. Alltså, bibliotekarierna kan ju alltid hjälpa en. Så de kan ju vara mycket till hjälp om de är sådär att vad gillar du att läsa sånt. Det är viktigt att tänka på vad man gillar att göra på fritiden. Och när jag skulle fråga Yssa vad den tycker om, att inte bara så här bokmässigt utan helt så här vanligt. Att tycker den om djur, tycker den om att vara med kompisar och så här. Och så ska jag kanske därifrån utgå ifrån och kanske hitta en bok till och med. Men om man då inte alls gillar att läsa så kan man också, vad heter det, försöka tänka sig att vad gillar man för filmer? Det är jätteliksom svårt att på något sätt försöka få en människa att tycka att något är bra. Jag skulle bara kanske att den själv skulle måste gå någonstans och göra något. Kanske man själv skulle komma med den och kanske kolla, välja, liksom visa lite böcker som man själv är intresserad av. Men sen skulle jag också tänka att om du har läst någon bok förut som du har tyckt om som är helt okej, så du kanske inte ska fortsätta att leta med den genren. För jag känner människor som har trott att de gillar en viss genre, men sen har de till exempel prövat spänning som de inte alls har trott att de skulle gilla, och så har de älskat det och så har de börjat läsa. Jag skulle säga så här, att kom, nu går vi till biblioteket och så försöker vi hitta en bok tills vi hittar den. Det är Alex Dogboy av Monica Zak, och jag tycker att den var väldigt bra skriven och bra framförd. En bok som heter 8 saker du aldrig skulle våga och som är skriven av Eva Sysso och Moa Eriksson Sandberg. Det är en ganska romantisk roman, och det är sådär att om man, det finns en läxa som heter Sanning och Konka. Om man gillar att liksom gör det, Sanning och Konka, alltså så här, fråga frågor och tala så här, mycket drama med sina kompisar, då är det här en bra bok för just dig. Maresi, den är skriven av Maria Turchanino. Det var jättelätt att leva sig in i den. Och ja, den var bara jättesåhär bra, och den var lätt att komma in i, och, men ändå semisvår. Det här är en jätteblandning av massa olika genrer. Det är actionpackad som det står här på baksidan till exempel. Det är romans, det är en roman ju, för den är tjock, den är fantasy, det är dystopi. Det passar för människor som tycker om olika typer av det också, liksom överraskningar. Och det är inte bara samma hela tiden. Jo, det är ju en klassiker. Den är skriven av Melina Marchetta. Och det är alltså, den är jätteintressant. Det är om en annan miljö i Australien. Den kan vara svår att förstå i början, men man ska nog fortsätta läsa ändå, för den är på riktigt värd att läsa. Jag har med mig en bok som heter Små eldar överallt av Celeste Ng. Jag skulle säga att den är ganska tung att läsa. Det är ganska jobbiga teman och ganska mycket man kan fundera på långt efter och under tiden man läser. Så det är inte nödvändigtvis någonting man måste läsa heller i sträck, utan jag tycker att det är ganska bra att stanna upp ofta när man läser. Fundera att hur tror jag att det kan fortsätta? Vad tycker jag i den här situationen? Hur tycker jag att, vad är rätt? Vems sida står jag på? För att här är det inte heller helt tydligt vilken sida man står på.